Jävlar vad tåg det går här nu. De möttes här. Det var fina tåg också. Snabba jävlar. Möttes nästan här. De körde ganska fort. Raksträcka här. Oj vad rakt det går. Det är för fan raksträcka ända bort till Valla nästan. Nej det är det inte. Det är kurvar. Oj vad de höll på med den här banan förut. Och där körde stumprar och det hölls på. Det var flera år. Det var väl underlaget som var dåligt. Och nya slipar och nya grejer. Så det regnar nu. Måste iväg och hämta mina skor. Jag ska hämta gympaskor. Nej, vad säger jag? Gummistövlar. Titta här. Ja, det här är lampan, vet du. Det är sånt som händer. Det är underhållsproblem. Den här lampan här också, vet du. Det kanske händer något snart. De ska byta ut de här. Som ger värme. Till de som ger kvicksilver istället. Det är fina stölpar, vet du. De här stölparna som... 3 mm plåt. Ska vi behöva använda min regnrock idag kanske? Vi hoppas. Det är bara... Det är blå himmel över mig, men det blåser kring det jävla vattnet. Där borta är mulet. Där kommer det att regna i Valla, men... Jag hinner väl dit fram och tillbaka innan. Hur blåser det nu? Det blåser... Nordan. Det blåser väl från Östersjön nu, fan. Från min rygg. Men det där med vindar, de går ju runt de där vindarna. De håller inte på, men de kommer från ett håll så... Nu har jag motvind också. Det är konstigt. Det här med elcykel också. Jag förstår inte att man ska kunna använda... Alltså när man trampar ska man kunna ladda samtidigt, tycker man ju. Tycker man. Och de här magneterna man använder. Oj. Magneter, 2 magneter och får man ju lampor att lysa. Jag har inte hittat dem där på nätet ännu. Det är bara glödlampor man behöver byta då. Det är gratis ström. De tillverkar inte sådana, men de visar att man kan göra så. Man köper 2 högtalare. En högtalare och sen en sån här rund magnetjävel. Då kan man få gratis belysning hemma. Ganska enkelt. Man behöver lite koppartråd och lite annat. Men alltså, det borde ju finnas en marknad för. Torparen gillar ju sånt där. Jag skulle köpa en sån där direkt alltså. Så jag behöver bara köpa glödlampor i framtiden. LED-lampor. Det är sant. Säljer inte sådana konstigt nog. De får inte göra det antagligen. Det var samma med glödlamporna förr. De gjorde så att de gick sönder. Det var ju den där fina metallen i glödlampa. Den brinner ju sönder till slut då med. Det är sant. Den ska inte hålla för länge, vet du. Det är dumt tänk alltså. Det är väl bättre att man köper en glödlampa och det håller hela livet. Eller 2. Eller 3. Det låter sig inte göras. Det får inte hålla för länge. Det är samma i bil. En bil får inte hålla för länge. Det ska köpas nya bilar. På lån. Men vinden, den ger kraft alltså. Det är sant. Och nu ska de hålla på i Göteborg med. De har hållit på med vågkraft. Vet du. De konkursar ju. Och då har de en massa fundament kvar i någonstans i västkusten där. Fiskarna är skitförbannade för de förstör deras trålar. Vet du. Det var ingen liten trål han hade den där fiskaren heller. Det är sant. Det är väl bättre med vågkraft i så fall än det jävla... vattenkraften vi har som förstör Östersjön och Bottenhavet.
Det ska komma mycket vatten och syresätta den jävla Kvarken och Östersjön och Finska viken och hela skiten. På våren ska det komma. Då kommer det. Då syresätter det hela skiten. Så kan fiskarna gå upp och leka också. Ålarna kan gå upp i också. Behöver inte klättra i betong. Man går bara i sjön, vet du. Det är så jävla sjö där uppe i Vilhelmina trakten. Vad ska man säga om det egentligen? Karibadammen. Och kineserna, de bygger, men jag vet inte, kineserna de tycker annorlunda. Det är väl ganska små varit där och byggt med i Kina, men nu kommer de att springa. Nu får de inte vara kvar där kanske. Det får de väl kanske med det. De lugnar väl ner sig snart. Storbolagen har kommit överens om hur det ska styras. Eller de här storfamiljerna, det är familjer som blir bolag, aktiefamiljer, aktiebolagslagar. Per Gahrton exempelvis, han var ju liberal. Men han gick emot de liberalska värderingarna. Med aktiebolagslagar. All vinst ska gå till ägaren. Och staten som ägare kan väl inte konkurrera med de privata stora. Om man hela tiden kan bli köpt sen när man jobbar i det statliga företaget som politiker. Och att insyn där. Då går man med. Det har ju börjat nu. Göran Persson gick över, Löfven gick över till familjen Wallenberg Investor. Då kan man lika gärna säga att ja, låt dem där styra Sverige, de här. Det gör de ju också. De har gjort det med kungahuset, före kung. Ja, det har de gjort. Norge med för den delen. Knud Astrid Wallenberg stiftelser. Och Danmark också. Man tittar på gamla dokumentärer från Danmark. Ja, nog fan är det svenskar med där allt. Det fan. De är ju drama om de här badhotellerna på Jylland. Och det är svenskar med där också av en konstig anledning. Och de ska komma åt och sätta åt de här som tjänar pengar på kriget. Ja, de här forten efter Jyska kusten. Det var väl Heidelberggruppen, va? Heidelbergcementen var väl ett monopol. Här kom grejer ifrån Forsby. Cement, kalket i Forsby. Julitta. Linbanan till Köping. Där fann väl, och sen har vi slitit hamn på Gotland. Och hela jävla Malmö är ett stort jävla kalkbrott egentligen. Det är bara att börja gräva där. Flytta på stadjäveln. Det låter sig inte göras nu. Det är kalk i Malmö, vet du. Det låter sig inte göras. Hela skärgården är full med denna gruvor i Stockholm. Men det är så militären är där, det är bra på ett sätt. Det är de här jordmetallerna som ska ut efter. Det är lite jordmetall med mycket annat skit som ska fram då. Det är likadant med LKABs blodmalm eller malmen där. Det kommer med mycket annat skit också samtidigt. Det kan man ju lägga på slaghögar, det kan ju vara bra i framtiden. Men det är bara det är tungmetaller och det lakar ur och hamnar i vattnet. Det är det som är problemet. Och det finns visst vid Vättern finns det några bra grejer nu som är. Det är nära Vättern och Vättern är stor vattentäkt snart för Örebro. Och städerna är emellan, till och med Gnesta kanske ska ta vatten snart. Vättern. Gnesta har ju problem med sitt vatten. Här ligger det vatten, Gnesta kommun. Jag bara länspumpar lite. Så stockholmarna kan ju inte pendla, och pendlarna kan de inte, får inte pendla till Stockholm. De som har flyttat ut från Stockholm. I Gnesta, det går ju inte. De har ingen vatten. Och det vatten som finns är fullt med kolibakterier, säger de. Det är grisfarmerna där som, det läcker väl. Ja, gödslar man med grisskit mycket, vet du, så kommer det ner i vattnet. Det är klart. Det hinner att ta upp och bli mat.
konstgödslet, det är inte bättre det heller. Blåkorn och sånt, det dödar jordar istället. Det är kemikalier. Det är dyrt att framställa också. Jag tänkte till lite. Ja, vi torpar och vi går ingen röd på. Vi cyklar när vi kan. Jag vill inte bo i någon jävla byhåla eller stad heller för den delen. Man kan slippa. Så länge jag kan ska jag kunna stappla runt. Tänka sig Torbjörn Fredin, vet du, det centraliserar makten. Ville inte han det också, den här som mulade med miljöpartisten? Gatton. Jag vet inte. Jag vet bara att det var ett borgerligt parti. Vart ännu mer borgerligt. Det var en... ja, nu vänder det ett tag här. Det har lite att göra med Wetterstrand och det där Eriksson. Jag var väl borgare rakt av. Eskilstuna Pingland. Wetterstrandska. Fan kärleken i Suomi. Arkapillo konna, jololololo, jololololo. Näckele järvi. Och då blir det svårt om man ska leva upp till... leva som man lär. Finlandsbåten eller flyget. Det är svårt. Och hur ofta man kan nyttja det. Det är svårt. Sätta en sio-kyxelspält i röven på folk. Och då, du äter lite för mycket av de där. Det är lite för mycket gåsrever det här. Ja. Det har ju med det att göra då. Hur mycket man laxerar och skiter och äter och konsumerar. Leva livet. Gårdsbrorsan sa ju det att vårt sätt att leva, det är okränkbart. CIA-chef och knarksmugglare av rang. Ja, han var ju med då uppe i Iran Contras. Det var dålig budget i CIA, va? Då var de tvungna att göra lite business med kokain och grejer. Det gör de väl nu med kanske. Pågår ju nu med. Och heroinet, det växer lika bra i Sydamerika som det gör i Gyllene Triangeln, Afghanistan. Det är sant. Och sen Subutexet, det delar de ut, det är Big Pharma. Tjänar de pengar på. Och läkarna köper dem med lyxresor när de skriver ut deras mediciner. Det gjorde de redan på 70-60-tal, 50-tal, 40. Ja, Bayer. Ritalina, bantningsbilder för tjej- och överklasskärringar. Så hade de hade opiumkarameller på apoteken med för till barna. Det är tyst om det nu. Det kan man inte prata om. Man är farlig för myndighet. De är farlig för Big Pharma. Rockefeller, för fan, de ägde allting. Det är väl flygfotogen har de patent på fortfarande. Över ner i Petellus. Rockefeller sa. Standard Oil sa de. Det fanns väl bara ett enda stort oljebolag en gång i tiden. Som hade makt. BP och de här, det var ju British Petroleum. Det var väl, de hade väl ett ställe där i Kuwait, de hette BP. Det hette ju BP. Var det inte så? Vi satte tag på oljepriserna också, $90 fatet. Allt över detta, vet du, det kommer med dribbla upp nu. På jävelskapare, de som är med i OPEC så kallat. Och norska olje, Brent oil, det kommer inte så mycket därifrån. Så vi hoppas att det finns fulla förråd. Oljan nu. Oljesystemerna ska vara tankade nu. Oljan ska vara tankat i Sverige så räcker hela vintern. Annars är det bra med lite rapsolja ibland. Eller vad det heter. Eller trä. Syntetisk olja, den där som man tillverkar själv. Och även etanolet. Etanol, vet du det. Etanol, det är träsprit.
Det går väl att köra med ettiksprit också. Det borde kunna gå med dieselbil med ettiksprit. Nej, det låter sig inte göras. Ja, men man står ju lite annat skit i, så blir det fart på det. Då blir det explosivt. Här kommer en sån bil. Brum. Entaktsmotor, tvåtaktsmotor, fyrtaktsmotor, tolvtaktsmotor. Så 12 cylindrar ska det vara. Och sen massor med soppa per meter. Det är rallybögar håller på och skriker om att det är så viktigt med rally. Ja, men börja då tävla på riktigt alltså. Den märket som kommer längst vinner. Per 10 liter bensin, etanol, gasolin eller el. Den vinnare som kommer längst. Då kan man ju kalla det för intelligens också. Det är sant. Det är likadant på elmotorerna. Den batteriet som är bäst kommer ju längst. Då snackar ju de om hela tiden att det ska vara den som kommer först. Men det har väl ingen betydelse vem som kommer först. Det ska ju ätas och skitas och det ska ju flygas med biljävlar, vet du. Nu kan de inte köra en safari längre, då kör de i arabländerna, vet du. Safari-rally, vet du. Det är riktiga småpåvar. Det är väl så här med Norrlandsvagnen här, som är huvudsponsor. Så Malaiset. Rally-Malaiset. Atasgymmet är öppet där, årskort. 1500 spänn för att gå in och träna. Så jag aldrig betala, aldrig. Hans Bergius, han körde väl i Katrineholm en stund, men han var ju kiropraktiker också. Jag fick ju remiss av honom till diskbråcksoperation i Eskilstuna. Det var Bergius. Nu kan vi där. Hej då.